Det galna rallyt i Sivers fortsätter och här i studion har vi flödestisdag och ska prata om hur guldet blev till gas. Varmt välkomna till Börslunch. Det är tisdag den 14 april, börsen är upp 0,75%. Jag säger samma sak som igår, det är för mycket, folk är för lite oroliga. Men vi är glada över att ha Carl Holfe på Modular Finance Holdings och Johanna Englund Morningstar här. Flödes tisdag, alltså lite av en favorit får vi säga. Hur känns det? Pressen? Ja, lite press, men flöden är superspännande. Flöden är superspännande. Vi ska prata i 40 sekunder om det allmänna marknadssentimentet innan vi går på flöden. Dina tankar? Ja, det känns väl lite optimistiskt ändå måste jag säga med tanke på att vi inte jättemycket klarhet kring den här vapenvilan och det känns inte som att de här förhandlingarna går särskilt bra, men hoppfullt känns det ju på börsen i alla fall. Vi har ju börjat i alla fall med att handla bort allt negativt och sen får liksom verkligheten anpassa sig antar jag. Ja, nej, jag vet inte. Jag tror man ska vara lite försiktig. Det känns som att förutsättningarna ändras timma för timma och dag för dag. Bra. Men guld ute känns det som nu. Olja har blivit väldigt inne om man kollar på fondflöden. Johanna, någon reflektion kring det? Jag tycker att just när jag kollade på flödessiffrorna för mars, det var inte jätteförvånande, men ja, väldigt tydlig omsvängning här. Och man kollar på, den här grafen visar alltså hur kategorierna, Morningstar-kategorierna, olja och energifonder och ädelmetallfonder har presterat. Och det är ett väldigt tydligt skifte här vid kriget, när kriget inleddes, så har oljefonder gått otroligt starkt, ädelmetallfonder har backat tillbaka. Och det klassiska är ju då också att jag vill kolla på flödena då. Hur ser det ut där? Och föga förvånande så följer flödet med. Och inte bara det, det är alltså ett rekordinflöde in i energifonder. Mer än dubbelt så högt som det tidigare rekordinflödet. Så det här är på strax över 9 miljarder då. Betyder det här att småspararna eller fondspararna eller investerarna, vad vi ska kalla dem, är helt rätt på det och ganska snabbt in i olja ut ur guld, eller betyder det att de är för sent inne? Oftast betyder det att de är för sent inne. Det här är ju då siffror för en hel månad, så det är svårt att pinpointa liksom var de här investerarna är inne precis innan den här toppen på oljepriset eller kom de in efter. När vi gör större analyser på Morningstar så pekar ju dock mot att de faktiskt är ganska så sena på bollen och snarare dåliga på att tajma de här rörelserna. För som det egentligen är så vill man ju vara inne innan prisuppgången såklart. Har du någon filosofisk reflektion här? Vill man vara inne? Det är klart man vill vara inne innan, men om man inte är det brukar flöden vara liksom ett tecken på fortsättning. Ja, men senaste åren har vi haft ett par teman som har hållit i sig. Det är AI och det är ESG-trenden som reverserades. Det kanske faktiskt skulle kunna vara någonting som påverkar den här typen av grejer. Man har fått stått till svars för varför man inte har ägt försvarsbolag som har gått otroligt bra. Och sen så nu går oljebolag väldigt bra och de har ju också varit exkluderade i väldigt många placeringar. Så att då kanske man börjar fundera på om man behöver äga oljebolag också. Är det här någonting nytt att marknaden tycks bara kunna hålla liksom ett tema samtidigt? Att när vi ser nu flödet in i gas så försvinner det också ut ur ädelmetaller? Nej, det är det verkligen inte skulle jag säga. Det är klart att vi har ju den här grundpelaren av fondsparare som investerar i sitt långsiktiga sparande och det är mycket inne i globalfonder som ligger ganska stabilt och stadigt, pensionspengar, långsiktiga pengar. Men så har vi det aktiva kapitalet egentligen. Och det kan vara lite roligare tycker jag att kolla på då, för det är där man kan se de här svängningarna, de här trenderna. Och jag menar, vi har gått ifrån allt ifrån, jag vet inte om någon minns det var 5-6 år sedan så var det fastighetsfonder som var värsta hypen. Sen så har vi haft hållbar energi, det har haft AI, det har varit rena teknikfonder. Så det skiftar. Och det som man märker att sen när det här heta temat väl dör så blir det ganska så trist utveckling, flödesmässigt i alla fall i de typerna av produkter. Ja, och dagens stora grej är att Stegra får ny finansiering. Wallenberg Investments går in med 2,7 miljarder kronor av totalt 15 miljarder. Presskonferensen går också att se på efn.se där vi också skriver löpande om frågan. Och Stegra är inte noterat, men vi kan se att Kinnevik stiger på det här beskedet. Hur mycket Stegra värderas till nämns dock inte i pressmeddelandet, och till exempel Pareto har tidigare nollat Stegra när det kommer till just Kinnevik.
På lyxmarknaden händer också grejer, Ebbe. Ja, LVMH rapporterade igår efter stängning i USA och backade ett par procent sist jag kollade här i Europahandeln. Försäljningen backade också i det viktiga klädsegmentet. Läder och kläder var ner 2%, förväntades ligga strax under nollan. Beroende mycket, man skyller mycket 1%. En av de 2% beror på just konflikten i Mellanöstern. Får väl anta att LVMH har många kunder i arabvärlden. Så noterar vi att Sivers-rallyt däremot fortsätter upp oförminskat 6% idag och Stockholmsbörsens mest omsatta aktie som vanligt får vi väl säga numera. Ja, jag var faktiskt tvungen att kolla med teamet här för jag hade inte koll på det här. Men det här bolaget tydligen nämnts på sociala medier av tidigare Wall Streets Bets-profiler och ja, det tycks vara en hås där i USA kring den här aktien. Så att, det är tydligen det som är den stora drivaren av kursuppgången. Jag vill bara flika in, vi har pratat mycket på redaktionen om att Charles Schwab och Interactive Brokers verkar vara stora aktörer i den här handeln. Så jag antar att det har spritt sig bland amerikaner, även om de kan ha ett svenskt konto på någon av de här i alla fall. Ja, men precis. Nej, men det är nog primärt amerikanska retail-aktörer som är inne där. Hur stor är handeln då jämfört med andra småbolags aktier? Ja, men precis. Men det här är då den överlägset mest omsatta aktien bland small cap. Större än samtliga andra small cap noterade aktier tillsammans. Så att, extremt stor handel. Det har blivit mer av en trading vehicle eller vad man ska kalla det. Liksom. Jag noterar en del amerikanska diskussioner som jämför värderingar på det här bolaget, och om det hade varit noterat i USA så hade värderingen sett helt annorlunda ut. Det kanske är ett annat program, men den värderingsskillnaden är ju återkommande. Kanske blir det bud, vad vet jag. Men ska vi prata om vanliga småbolag som ingen vill ha istället, som är det klassiska temat i de här korridorerna, eller vad ska man säga? Ja, ihållande tema de senaste nu 8 månaderna. Nettoutflöden ur småbolagsfonder, vilket också då sätter tryck på småbolagen såklart. Vi har med den här till exempel. Det här är väl avkastningen vi tittar på? Det här är avkastningen också då återigen för kategorierna Morningstars liksom Sverige-kategori och small cap, mid cap-kategorin då där småbolagsfonderna tenderar att husera. Så ja, de släpper fortfarande efter. Och vi har ju pratat flera gånger om att AUM minskar, alltså man har utflöden ur fonderna, förstås med försäljning och tryck på småbolagsaktier också. De listor vi har skickat lite grann med varandra inför programmet visar att några fonder lyckas ändå skapa inflöden, även om det är en minoritet. Någon reflektion där? Ja, men det är ju också ett tecken tycker jag på att det finns investerare som ser potential i småbolagsfonderna och skickar in pengar. Sen finns det småbolagsfonder som också lyckas leverera en positiv avkastning. Inte jättemånga i och med att sentimentet är så negativt i hela sektorn eller hela gruppen, men det finns ändå. Och där kan man också se att det korrelerar lite grann med hur inflödena ser ut såklart. Vi fick en lista här på lite olika småbolagsfonder och så såg att en småbolagsfond som liksom Nordea institutionella, de har fått ett inflöde. Börjar det komma smarta pengar in i småbolagen? Vad säger, liksom, eller någon reflektion kring det, Carl? Ja, jag tror att fonder kan ju vara benämnda på dels vilken andelsklass som riktar sig till olika kundkategorier, men sen så finns det också fonder som kanske då enbart riktar sig till institutionellt kapital. Men jag tycker man har hört det här om att det borde vara dags för småbolag bland institutionella förvaltare länge. Så att det kanske börjar lätta lite där. Har du någon tanke kring det, Johanna? Jag såg bara en snabb artikel i morse innan jag sprang hit där det var en norsk hedgefondinvesterare som sa att liksom, svenska småbolag är det hetaste. Det är dit man vill in. Här kan man plocka upp bra bolag just nu och att det är som en snackis då utomlands. Vad vet jag, men det var bara spännande. Det är kul om det stämmer. Det går kanske Siversson fått nys på. Vi har en bild som kom från Carls team. Vi har försökt undvika tabeller i den här sändningen, men vi har en bild som visar lite kurvor på in- och utflöden, eller AUM helt enkelt, tillgångsmassa allokerat hos några fondspelare. Kan du prata oss igenom de här? Ja, men det har ju rört sig otroligt mycket bland många småbolagsfonder. Så att man ser här att förvaltat kapital har rört sig både upp och ner. De allra flesta har ju tyvärr fått utflöden och
minskat AUM, men det finns några stycken som har lyckats attrahera kapital och också haft bra performance, vilket såklart det blir lite hönan och ägget att spararna jagar performance och sen så skapar man ju sin egen framgång om man lyckas växa kapitalet. Men det har varit väldigt volatilt och tufft för de förvaltare som kanske har presterat lite sämre. Är det primärt då performance som du ser som har gynnat de här som vi ser som att stigande AUM, eller ser du några andra faktorer? Nej, det är nog både performance men också inflöden såklart. En till bild som handlar om in- och utflöden i småbolagsfonder, och mest utflöden får vi säga. Den är tämligen röd eller tämligen dyster och lång. Så ja, det är alltså 13 månader i rad med utflöden. Men det som jag tycker är spännande med den här grafen, det är att vi hade de här enorma utflödena januari, februari, mars fortsatta utflöden. Men det har ju mildrats något. Som vi säger så här, liksom, januari, februari var överlag positiva. Det var inflöden i Sverigefonder. I mars så vände ju då också utflöden för Sverigefonder och ett negativt sentiment överlag. Så det är inte förvånande att se utflöden då i småbolagsfonder. Men jag tycker att det är intressant att det ändå har mildrats. Så det kanske säger mer om utflödena januari, februari. Vad var det som faktiskt låg bakom de utflödena? Vi ska ju komma in på det. Att, men det kan ju finnas lite olika faktorer där som kanske har varit drivande i det här utflödet som vi har sett i just småbolagssektorn. Och då tänker du på AP-fonder och PPM, eller vad ska vi som vi ska men komma in lite på? så. Ja, Lite ja, så. jätteintressant tycker jag. Vill du lägga till något där inne? Nej, men PPM-förändringen har ju varit liksom omvälvande för många och liksom det ser ut som att den påverkar fortsatt och de fonder som har blivit inkluderade i PPM-systemet eller får vara kvar inom olika kategorier, de har fått massa inflöde av PPM-pengar och är liksom nettoköpare på börsen, medan de som har blivit exkluderade tappar ju en massa AUM och tvingas sälja av innehav. Så att, det är väl det som är det liksom övergripande temat. Förklara kort begreppet aktiv Sverige. Aktiv Sverige, alltså aktivt förvaltade Sverigefonder. Den kategorin är särskilt viktig i sammanhanget. Ja, men såklart, den blir viktig för oss på den svenska marknaden. Och sen så har vi också då upphandlingen av småbolagsfonder som ligger i korten, som kommer att bli väldigt spännande att se. Hur många fonder kommer man att handla upp i den här kategorin? Det har ju varit lite kritik från branschen här om att hur ska man se till att det här inte blir marknadspåverkande och hur ska man se till att liksom flödena inte påverkas för mycket? Påminn mig, det är en överklagande process som pågår. Har det här liksom implementerats än eller väntar vi på att allt ska bli klart? I den överklagande processen så den upphandlingen står ju då still nu och kommer att stå still tills den här överklagande processen blir klar och färdig och utredd. Men berör den Aktiv Sverige? Det här blir osäkert. Nej, bra. Då får vi det klart. I Aktiv Sverige-kategorin, återigen för att undvika tabeller, så noterar vi Spiltan Sverigefond, Handelsbanken Sverige, Nordea, Swedish Stars som 3 prominenta exempel med stora utflöden. Vi kan lägga till Spiltan Smålandsfond också där. Och så har vi en vinnarlista också där SEB Sverigefond, Klient Sverige och Carnegie Sverigefonden finns i liksom inflödesrummet. Carl, du har gjort en lista på potentiella innehav i nyss nämnda fonder, bland annat, som kan påverkas. Ja, men precis. De här bolagen ägs då mest av de här PPM-vinnarna eller PPM-förlorarna. Och här kan man hålla lite koll då, för att fonderna som äger de här bolagen kan då drabbas av fortsatt in- eller utflöde, vilket skulle kunna påverka kursen en del. Så det kan vara spännande att hålla koll på. Givetvis måste man sätta det i sammanhang med alla andra faktorer på börsen såklart. Men det tycker jag är spännande att hålla koll på. Det blir väldigt systematiskt och regelstyrt när man måste sälja för att möta det här PPM-flödet. Det är ganska enkelt. Jag kan läsa höger tabell. Jag säljer Thule som är 3 på högersidan och så köper jag Thule som är 2 på vänstersidan. Ja, precis. Man måste sätta nettoeffekten såklart. Absolut. Sista, vi började med att diskutera oljefonder och eller inflöden till råvarufonder. Samma sak här. Är de här flödena redan verkställda eller finns det liksom ett fortsatt puttrande? Som jag förstod det så skulle man genomföra omallokeringen inom PPM-systemet över 1 år. Men jag tyckte inte det fanns någon sådär jättetydlig information om hur det här skulle se ut. Men vi har ju sett fonder som har inkluderats som har gått från ett par miljoner i förvaltat kapital till några miljarder. Så att det har ju skett en stor allokering redan nu då. Men som Johanna nämnde, de har ju
beskrivit det som att man ska göra det man kan för att det här ska vara så smärtfritt som möjligt och då förstod det som att man ska pytsa ut över tid. Och tror inte att en del av det ligger i att man vill inte att det ska vara helt transparent med exakt hur processen ser ut, för att då skulle ju marknaden kunna positionera sig. Så kan det absolut vara. Ja. Räknat med börslunch. Precis. Och PPM påverkar, men det rör ju sig också bland lite andra jättar på marknaden, till exempel AP-fonderna. Och efter nedläggningen av AP1 så har det ju allokerats om lite. Vi har med en graf på det också såklart. Reflektioner kring det här, Carl? Ja men precis, så att, här har jag då slagit ihop de här 3 portföljerna och tittat på förändringen i Q1 aggregerat och då ser vi att de har ju varit en extremt stor nettosäljare i många, framförallt små och medelstora bolag. Där man då skiftade ut 50% i stort av AP1 till AP3 och den andra halvan till AP4. AP4 har ju i mångt och mycket legat still i sin allokering, men AP3 har ju framför allt då gjort ganska stora omallokeringar. Det är egentligen bara Mips som har liksom ett stort inflöde här, sett till andelen av bolagets kapital. Då. Alla andra har ju egentligen fått en ordentlig säljtryck av det här, av de mindre bolagen. Jag vill höra mer om Mips, men jag vill höra dina tankar. Återigen, hönan och ägget. Vi pratar om dålig performance, utflöden i vanliga småbolagsfonder. Det lär ju inte ha hjälpt om AP-fonder ligger som strukturella säljare samtidigt. Det tror jag definitivt inte. Jag vet ju att ni har ju pratat med AP3 också, de inte alls ser att de är liksom den här orsaken till de här utflödena. Men jag tror att alla faktorer spelar ju roll såklart. De påverkar ändå på, eller de verkar ändå på en marknad, och det är klart att deras flöden också ger avtryck. Och när då småbolagsfonderna redan har en period av lite dålig performance och de har haft utflöden, är det klart att det här spär på det och gör att sentimentet blir lite värre. Men kanske bättre då för Mips? Eller vad tror du liksom, om det kan skapa ett fortsatt flöde in i den aktien? Ja, nu äger de ju 5% av det bolaget och jag vet inte hur liksom bekväma de är. Det verkar ju som att de har generellt sett positionerat sig mot större bolag och liksom där de har mindre påverkan på kursen kanske. Eller mindre positionsstorlek av bolagets totala kapital. Men här har de köpt en ordentlig stek i liksom nedgången. Då. Aktien har ju gått ganska svagt innan så att, vi får se lite hur det utvecklas framåt. Men det är möjligt att de kan öka på den positionen lite till. Det är ingen jätteuppjustering i kursen sett till dramatisk. Nu är det ju 2 helt olika kurvor vi pratar om, men om man vill följa flödet så skulle man kunna tro på uppsida i Mips. Ja men precis, de har ju gått lite mot det övriga flödet. Här har ju funnits gott om andra säljare så att det har nog inte varit svårt att få tag i de aktierna. Det är ju annars den liksom klassiska flödesanalysen man måste göra, att hitta både köpare och säljare och liksom försöka bena ut nettoeffekten av dem. Allra sist, Johanna var inne på det. AP3 säger att man inte påverkat kurser. Man har varit ansvarsfull när man har sålt. Många på marknaden tror inte på det. Jag antar att vi inte får något riktigt facit. Men du har en avslutande bild som handlar lite grann om köp och sälj i relation till hur stora bolagen är. Förstås viktigt. Ja, en karta där. Där har vi den. Ja men precis, så här är då utplottat den aggregerade portföljen igen för alla de 3 AP-fonderna som har förändrats. Och vi ser då att dels är det övergripande sälj, men vi ser också den X-axeln här, att värdet på egentligen vänstersidan då sticker ut i förhållande till bolagsvärdet. Så att de har haft en del större sälj i mindre bolag och det är klart att det blir ju kurspåverkande i mångt och mycket. Och även om man är ansvarsfull och gör det i blockaffärer och så där så tar man ju bort då potentiellt köptryck som annars skulle kunna köpt över marknaden och så där. Så att lite som Johanna var inne på, alla faktorer påverkar och det är klart att säljer man stora positioner i små bolag så kommer det på ett eller annat sätt att påverka. Vi ska få, sista frågan blir liksom vilket flöde vi ska hålla koll på härnäst. Och jag vill också utdela en guldstjärna för sist ni var här så nämnde vi ju PPM lite grann och nu har vi fått PPM-spaningar. Så nästa stora flödesgrej som vi borde snacka om när vi ses igen. Ja men det är fortsatt PPM tyvärr. Men småbolagsfondernas upphandling där blir ju superspännande att följa och givet historiken som har varit här i år med liksom starka utflöden och så där så kommer det stöpa om landskapet ännu mer.
Mm. Jag kommer hålla fortsatt koll på eller så här, energifonderna. Om det här oljepriset håller i sig och spararna fortsätter att trycka in pengar där eller inte. Vi får se. Spännande. Eviga frågan. Är trenden din vän eller ska man vara konträr? Börsen ska man titta på i alla fall varje handelsdag. Klockan 11.45 så även imorgon. Vi ses igen då. Tack! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.